Tack för att vi fick komma. Får jag börja med en fråga till de församlade. Alla som äger skog, det räcker med en halv hektar. Upp med en hand. Oj då. Tack så mycket. Alla som äger ett träd på tomten till exempel, upp med en hand. Tack. De som varken äger skog eller träd. Ja, det är i alla fall en 20%. Det här är viktigt. Jag tror att det här är ändå ganska unikt. Alltså andelen trädägare skulle inte vara så här högt i Frankrike, Italien eller Polen. Eller, ja. Det här är inte Naturskyddsföreningens möte utan kulturvårdarnas, om jag har förstått det rätt. Alltså är det skogen som kultur och inte som natur som intresserar oss. Ibland kan det vara skönt med tydliga gränser. Samtidigt så undrar jag om det inte är så att det som vi uppfattar som natur i skogen i själva verket är kultur. För ett antal år sedan så var det någon som frågade ett utsnitt av svenskar om vilka skogar som de fann vackrast. Och då visade det sig att det blev en egendomlig fördelning för att folk hade lite olika preferenser, men det fanns en grupp, män över 40, som hade mycket speciell preferens. Det skulle vara ganska glest mellan tallarna och backigt terräng. Som om det fanns någon slags genusaspekt även på skogskänslan. Tills någon kom på att det här var ju lumparskogen. Det var exercisfälten på Revinge, Råneslätt och Boden. Som tydligen var förenade med angenäma minnen, kanske inte av estetik, utan bara av ungdom. Det här berättar jag bara för att förvirra panelen. Antikvarieämbetet, det antikämbete, det antyder alltså ett bevarande av någonting gammalt under statligt ordnade former. Och redan där ser jag ett problem med vårt ämne. För att genomsnittsåldern för ett svenskt träd är förmodligen idag lägre än för oss här i rummet. Det är inte särskilt gammalt. Så därför vore det bra att försöka fixera i vilken egenskap skogen är kultur. Som ska vadå, inventeras, bevaras eller kanske återställas. Det speciella med svensk skog som jag det tror också skiljer den från mycket av den franska eller tyska, det är att den täcker så mycket av sådant som tidigare var kultur. Om Gustav Vasa landsattes i Sverige idag så skulle han inte känna igen sig. Det är alldeles för mycket skog. På hans tid så var det ungefär 30-40% mindre. Det var byar. Att skogen är viktig, jag tror att jag är här för att jag har på något sätt antytt tidigare att skogen skulle vara särskilt viktig för svenskar, viktigare för andra. Inte minst för att vi har sådana konstiga namn. När svenskarna fick ta sig egna namn så kallade sig nästan alla som fick chansen för en sammansättning av två naturföreteelser och för det mesta någonting med skog. Det finns säkert många björklundar också i den här salen. Men väldigt få som tog sig namnet grankotte däremot. Det var lövträden. Nu råkar det vara så att Björn af Kleen som står här har skrivit en lysande bok som heter Jorden, de ärvde. Och själv har jag begått en artikelserie som också blev bok så småningom under titeln Skogen vi ärvde. Det blir intressantare om man läser de här titlarna med betoning på pronomen. Jorden, de ärvde. Skogen, vi ärvde. Med det att det är lite konstigt. En svensk med adligt namn skriver om deras jord. Och en invandrare med ett konstigt namn tvekar inte att skriva om vår skog. Jag tycker inte att det är bara en tillfällighet. Jag tolkar det faktiskt som att skogarna, hur man än uppfattar dem,
är mera svenska än de svenska herresäten. Att svensk kulturkänsla skulle kunna undvara de senare, men kanske inte de förra. Fast herresätena finns ju kvar, upprustade som aldrig förr och föremål för kommersiella utflykter, i motsats till skogarna som för det mesta finns i minnet. Jag skulle tveka att skriva våra herrgårdar på en artikelserie. Jag tror inte det skulle kännas riktigt bra. Alltså. Jag tänker också på att om man tittar på den svenska litteraturen som oftast handlar om lite avlägsen tid, så är det påfallande få skildringar av herrgårdslivet. Det mesta utspelar sig i obygden. Alla stora svenska författare, Torgny Lindgren, Sara Lidman, Engqvist, inte nog med att de kommer därifrån, utan ja, man kan ju nämna Sven-Olof Karlsson också, har så att säga, det är väldigt nära till skogen i deras berättelse. Jag kan inte påminna mig om någon modern författare som placerar sin intrig på ett slott. Det skulle vara Jan Guillou, men då är det medeltida slott. Alltså, min första fråga till panelen blir: när vi talar om skog som kultur, vad är det vi talar om? Det som faktiskt står där, som ska vårdas och bevaras. Det som har varit där en gång i tiden, landskapet, som vi kanske ska återskapa, eller jag vet inte vad, eller det som finns under skogen. Jag ska också säga att det här är den mest laddade frågan som ni får här under de här dagarna, för att redan idag så har folk på internet gått, som det heter, ballistik med anledning av det här mötet. Här kan man läsa att Riksantikvarieämbetet kommer att ägna sig åt kulturhistorieförfalskning. Man har bjudit in ett antal vänsterfolk och Maciej Zaremba som ska tala om att kvalitetssäkra den blandade gammelskogen. Denna programpunkt är inte en olycka. Det är ett försök till medveten historieförfalskning av myndigheten, vars uppdrag är att främja kunskapsförsörjning, om ni inte visste det. Vill de veta någonting om historien, så ska de fråga andra, menar författaren. Och det här är alltså inget nättroll, utan Richard Axdorff är ledarskribent på Skogsaktuellt, branschens största och, som det framgår, styvaste organ. Alltså, det är en laddad fråga. Varsågod. Jag föreslår att Eva börjar. Alltså, jag är ju arkeolog. Faktum är att jag har inte... Alltså, mina tankar kring det här med skog, det är ju att det inte är en sån här given entitet, omfattar en given entitet areal. Utan det man hittar när man som arkeolog går ut i skogen förstås, det är ju mängder av spår av hur människor har brukat skogen på skilda sätt över tid. Och vi har ju de här olika faserna av expansion under vikingatid och sen under 1500-talet, och sen förstås den där stora expansionen av bebyggelse under sent 1800-tal. Och sen har vi det som har kommit idag då, att man planterar igen och flyttar ut, och skogen bevarar alltså ett minne. Jag har inte en sån stark känslomässig relation till givna platser där träden står. För förutsatt att man inte gräver sönder, så kommer det faktiskt igen. Det vet jag, att jag arbetade för Skogsstyrelsen tidigare, och jag vet att de inte riktigt... Det finns en lagstiftning här i landet som gör att man inte riktigt går med på det. Men det vet ju var och en att lämnar man ett område för fri utveckling, så kommer det, växer det upp träd där. Så jag tänker att den här personen som skrev, han visste i alla fall inte vem jag var. För att hela min idé är ju detta att i skogen har vi det kulturarv som kompletterar slott. Nämligen, vi har arbetsplatserna, vi har de många skilda bosättningar av de egendomslösa över tid. Vi har den andra berättelsen. Vi har berättelsen om hur herrgårdarna kunde få alla sina resurser att bygga och ha kulturmiljö och spela och dikta och så hemma hos sig. För ute på skogen så arbetade andra som inte har några
arkiv efter sig. Ja? Och inga oljemålningar och ingenting sånt. Utan det som finns faktiskt, det är spåren av deras arbete och ibland bosättning. Får jag avbryta som djävulens advokat? Jag har ju läst dina skildringar. Ni tror mig inte när ni ser på mina skor, men jag har gått väldigt mycket i svenska skogar. Och har sett de här stensamlingar som ser aningen onaturligt ordnade. Och då förstår man att det här, och du skriver att det här har varit nykterhetslås, och här var det en kägelbana, och här har det varit ett kapell. Men för mig är det bara stenar som ser lite annorlunda ut än alla de andra. De blir liksom ingenting för vandraren. Knappast, det är svårt att bygga någon upplevelseindustri kring det här. Utan de får ju liv för mig först när jag läser dina intervjuer med folk i bygden som minns saker. Den här stenen, jo, där var det faktiskt en pojke som vådaskött sig. Och där var det någon som tog sig av daga. Absolut behövs det ju någon som berättar. Och där tänker jag att kulturmiljövården måste ju tänka till. Vi hade en fantastisk miljö faktiskt här i Sverige i fornminnesinventeringen. Med, om man tänker, det är någonting som har rullat över Sverige sedan 1938. Och få, upptäcker jag, mina kollegor förstår hur världsunikt det här faktiskt är. Inte att vi har fångat så många förhistoriska gravar eller så, utan att faktiskt i ökande grad och kanske kulminerande då med skog och historia som skogsvårdsorganisationen drog igång ett kulturminnesinventeringsprojekt i samarbete med Riksantikvarieämbetet, så har vi liksom fångat hela Sveriges, ja, det är väl kanske en överdrift, men i alla fall vi har fångat mycket större del av den historia och av resultatet av människors aktiviteter i tidigare tid. Men om jag skulle få nu vara skogsindustrins talesman här. Vad gör det om skogsmaskinerna vid nästa avverkning vänder på alla de här stenarna så att de inte ligger som de gjorde? Spelar det någon roll? Alltså, som arkeolog måste man ju säga att det spelar roll. Faktiskt. Varför det? Jo, men alltså det är ju... vi talade om Palmyra tidigare. Väldigt många av våra såna här stora monument är ju ganska... återuppbyggda, om man säger så. Det är ju sällan vi kommer till en sån här turistisk plats där det är så, där förfallet har fått pågå alldeles fritt, så är det ju inte. Där har det funnits någon som har velat berätta, och där, det är det jag tänker, att kulturmiljöorganisation, alltså våra statliga myndigheter och länsstyrelser och annat, borde tänka kring det, att vi behöver ju de som kan berätta om de här miljöerna. Jag tänker, det är ju få av oss som har någon anknytning till Herresätens slott och så. Men det kommer mängder av turister dit. Och det beror naturligtvis på att det finns en massa information och det blir synligt. Så att kulturmiljöerna i skogen, man måste ju inte nödvändigtvis gå till alla. Men om man gräver sönder en stor del, och jag började 95 och titta på det här med skador på fornlämningar. Jag var verkligen inte först. Men jag gjorde det när jag jobbade inom skogsvårdsorganisationen, så det var lite kontroversiellt. Där hälften av fornlämningarna i Nyskoga socken hade kört sönder och så. Om man fortsätter så några skogsgenerationer, då som arkeolog kan man ju konstatera att då har vi ju inte längre något material att jobba med, eftersom vi liksom har tappat själva källan till ny kunskap. Och då kan vi ju inte heller skriva några berättelser, och man kan inte få människor att bli intresserade av det heller. Du får mig automatiskt nästan att fråga Sven-Olof, dina berättelser utspelar sig oftast i ett kvalificerat förfallsmiljö, som du, vilket är, så att säga, förefaller vara... Din förälskelse i Västmanland handlar ju om detta väldigt mycket. Och samma fråga här. Till vilken grad... De är ju otroligt taktila. Alltså man känner lukten när man rör vid... förfallna föremål. Men till vilken grad är ditt berättande beroende av att de här sakerna faktiskt finns där? Om det så bara är en stengrund eller rostiga rester av en smedja? Ja, som man kan väl säga att jag använde skogen när jag är författare lite grann som jag använde den när jag växte upp på en bondgård. Skogen använder man som ett slags multiförråd. Där finns rekvisitan som man går och hämtar. Och där kan man skärpa av det man vill bli av med.
som ju då blir fornminnen, kanske i form av en Volvo PV till exempel. Men jag använder ju skogen gärna i mina berättelser, därför att jag tycker att den är litterärt användbar. Alla, man når, jag tror att målet är att få läsarna att fatta, för mig i alla fall. Så när du får skrivkramp, går du ut i bussen då eller? Nej, jag vet inte vart jag går när jag får det. Hade du kunnat skriva dina böcker i Provence? Jag vet inte, jag har inte testat det än, men jag har ju skrivit mycket i skogen. Alltså en gång i tiden så jagade jag älg, och det är så himla tråkigt, så då satt jag och skrev en massa på älgpasset för att få tiden att gå. Så skogen är ju en bra arbetslokal på det sättet också. Men ja, skogen är en bra scen för litteratur. Men är den för dig natur, eller är det, alltså, det som du upplever där inne, är det så att säga resten av mänsklig verksamhet i första hand, eller är det Jag är ju väldigt oarkeologisk i så fall. Men du är ju, svenska ödehus är ju, ja, arkeologi in the making. Ja, det är det. Men då är man dock inne i husen, utom ett av de bästa ödehusen som bara är en klippskreva i Jämtland, där det bodde samer in på 60-talet, året om. Men det är ju, skogen är liksom en bra scen, det är därför jag använder den i litteraturen. För alla läsare får en bild direkt om var man är någonstans. Och sen så kan man utnyttja skogen som en möjlighet och hot som författare. I den senaste boken som ligger där på bordet så är det en kvinna som hjälper sin åldrande far att börja röja en ledningsgata som ideellt arbete för att byn ska försöka få bredband. Och ja, det går inget bra för dem. Nej. Nej. Jag vet inte vad riksantikvarierna ska dra för slutsatser. Jag ska låta vara osagt om de här människorna blir arkeologiska lämningar. Men skogen är ju, alltså, man får ju låta bli att ställa de här två bilderna mot varandra. Att vi ska ha en naturlig sagoskog, eller att vi ska ha en industriell skog som gör IKEA-material och pappersmassa som växer snabbt. Därför att skogen ser ut som den gör idag, men den har alltid varit full med folk som har jagat och haft betesdjur och huggit så mycket de har kommit åt för att värma sig eller för att bygga. Och det kan nog du intyga. Men Björn, du har ju inget, i den här boken så finns det skog bara väldigt mycket i utkanten, närmast som föremål för skatteflykt, har jag förstått. Om ni inte har läst den så vill jag verkligen rekommendera, alltså fideikommissinstrumentet. Och du har väl sagt till mig att för dig har ju skogspromenader varit en typ tvångskommenderingar, för dina föräldrar ville göra dig till orienterare, och det gjorde dig närmast allergisk mot skogen. Så vad gör du i den här panelen? Ja, det stämmer. Jag växte upp i södra Dalarna och ville bara därifrån och såg skogen som själva gränsen mot civilisationen i Stockholm. Jag blir fortfarande lite allergisk när jag kommer i tät skog och tänker att jag kommer att fastna där och inte kommer loss. Men jag tror att jag skrev den här för att jag blev chockad. Jag hade alltid tänkt på skogen som någonting som var vår, men insåg att det är faktiskt någon som äger den och som kan göra det på ett ganska fast och auktoritärt sätt. Det tror jag därför titeln har Jorden, det ärvde. Men jorden och skogen som kultur, det blev väldigt påtagligt när jag närmade mig den här gruppen, de adliga godsägarna. För då åt jag lunch med Jordägareförbundets ordförande. För jag frågade honom, hur ska man närma sig slottsadeln? De är ju skygga för journalister och ställer ogärna upp. Och då sa han, du ska tilltala dem som kulturvårdare. Så då skrev jag brev till de största godsägarna i respektive län. Kulturvårdare. Jag skulle vilja tala om all den insats du har gjort för kulturen. Och sen när man kom dit till de här slotten, för det funkade väldigt bra som pass in, då släppte de den här manteln lite och berättade gärna att de just hade sopat ner 300 ekar i parken för att bygga en ridbana. Att de körde en konjunkturanpassad modell där de sopade ner skiten när det var höga virkespriser och lät den stå kvar i tuffare tider.
Och de hade en ganska krass inställning till skogen som liksom industriell vara. Men de var väldigt, de speglade sig i kulturarvsbegreppet. Och jag menar, de bedrev ju någon form av kulturarv också, men det var väldigt användbart för dem. Skogen var närmast en resurs för att, inte minst ekonomiskt, för att kunna bevara egendomen och så. Men det låter på dig som om du hade kunnat vara utan Bergslagen, så att säga, i din svenska identitet. Om vi nu ska använda det här laddade begreppet. Jag har aldrig... Det kan inte jag nämligen. Vad kan inte du göra? Vara utan Bergslagen. Nej, men jag längtade alltid därifrån. Och jag såg alltid skogen som det som slöt sig omkring mig. Och jag har aldrig liksom kunnat lämna den bilden. Jag har alltid tänkt att jag skulle vilja bo på ett slättland eller möjligtvis i sån här bokskog som finns på Bjärehalvön. Det finns sådana. Jag besökte faktiskt det som har varit Värmland för 600 år sedan, som Bukovina. Alltså gränsen mellan Slovakien, Polen och Ukraina. Och där var det fullt med öde byar. Alltså de var helt öde, ingen bodde sedan 1948, då hela befolkningen på 2 timmar tvångsdeporterades. De var alltså ukrainare, för det mesta, eller rutener, uppfattades som ett hot för den nya polska staten. Och man begriper ingenting av historien när man vandrar där. Hade inte begripit om inte några lokala, inte ens arkeologer utan aktivister, började sätta upp skyltar och titta, här har det varit en kyrka, här har det varit en marknadsplats och så där. Naturen har tagit över helt och hållet. Men för det historiska medvetandet så var de här insatserna helt avgörande, därför att det är så mycket hat som har vuxit runt kring det här. Så det finns en, så att säga, nationell, och jag tänker att Eva, att det finns en slags klassperspektiv i din inställning till de här. Säg inte mer om detta. Ja, nej, men det är ju det att om man ska berätta om människor som har levt i den här delen av världen över tid, så kan man ju inte bara gå på de här stora monumenten som står kvar, då Gripsholms slott eller herrgårdar eller så, utan man måste ju ha med sig, ja, koja i någon slags, om man använder det som begrepp. Och jag tänker faktiskt de antikvariska myndigheterna i Sverige har faktiskt jobbat med sådana frågor, och det är unikt. Jag har inte rest eller arbetat i något land där man har arbetat så systematiskt med att dokumentera liksom hela befolkningens historia. Och jag tror faktiskt att det skulle vara viktigt för oss här att inse det, att vi får ju på det sättet en känsla av att liksom alla är med, och vi kan liksom vara ute i skogen. Jag har haft hur mycket utbildningar, eller man har gått liksom ut och visat, och man har stått framför de här och man har diskuterat hur det fungerade förr och så. Motsvarande skulle man inte kunna göra i Irak, i Iran, Indien, Kina eller Laos. Därför man har inte gjort grundarbetet. Vår föreställning om världen utanför är då väldigt mycket mer endimensionell. Det vi kan presentera av historia i det här landet, det är liksom väldigt mycket mer av, ja, en mängd erfarenheter, både de som arbetade och de som tog frukterna av arbetet och vad de lämnade efter sig av spår. Men om man kommer ut i världen, tänker att ni skulle inventera Indien på det sätt som vi har gjort i Sverige, liksom motsvarande socken för socken, och ut i skogen och gå obarnat. Det är, alltså jag kan inte tänka mig de resurser som skulle behövas. För här har vi ju haft inlandsisen som ser till att vi kom igång ganska sent. Eller vi, ja, de som flyttade hit, vi kom igång ganska sent här uppe. Medan i väldigt stora delar av världen så har ju människor bott under mycket längre tid. Det har hänt så otroligt mycket mer, och det finns så otroligt mycket fler spår. Tänk om vi kunde läsa Laos historia på samma sätt som som vi kan tala om Sverige. Och där känner jag att många kollegor är lite hemmablinda och inte liksom ser det här, och man har mest bekymrats över att det här antikvariska det är nationalistiskt eller felaktigt på något sätt. Men ser det istället i ett internationellt perspektiv, så ser man att här har vi gjort någonting och vi kan faktiskt tillföra något. Och vi kan gå ut i skogen med, ja, personer som inte är barnfödda här och berätta någonting och verkligen bjuda in till det som var, vad ska vi säga, rötterna. Inte bara det där
flashiga som man kan se i storstan, utan också annat. Jag får en känsla att arkeologin när det gäller skogen, den har liksom flyttat in i litteraturen. Alltså det finns inte mycket att se, men det finns oerhört många berättelser, och det är nästan lite unikt också. Hela den svenska hembygdstraditionen. Och för mig som var ju ny i det här landet och inte begrep ett dugg av det, så var det en uppenbarelse att åka ut till Fryken och Dalarna, och inte, för att inte tala om Porjus. Hur många har varit i Porjus? Oj, Jesus. Är det tvångsexkursioner? Och därför så tänkte jag fråga er alla tre. Jag tror faktiskt inte att det är en meningslös fråga. Det är för att Sverige är ett obegripligt land. Inte för svenskar som har sina förfäder och vet sina historier och den här ståndscirkulationen och allt det här. Men för mig eller någon annan arab så är den svenska jämlikheten obegriplig. Den svenska arbetsmoralen är väldigt svår att förstå sig på. Den svenska konflikt, ska vi inte säga rädslan, försiktigheten. Och inte minst svenskarnas fenomenala hantverksskicklighet som är, jag tror, skapade IKEA. Man kunde komma på att låt dem göra jobbet själva, de kommer fixa det här. Jag hade inte begripit någonting av det här utan mina resor i Sverige. Från Stockholm ser man absolut ingenting. Men jag ser ju att ni har väldigt olika perspektiv på det här landet. Och därför jag tänkte fråga, om man nu hade en sån här budget så att man kunde bjuda varje invandrare, när han har börjat förstå lite grann av språket, på en 2 veckors resa i Sverige med kvalificerade guider. Varifrån, vad skulle ni visa? Vad skulle ni berätta? Vad är det för slags, skulle ni ta Herman Lindqvist som berättare, eller skulle det vara någon annan? För att jag tror att den här, man blir svensk när man på något sätt börjar dela svensk självförståelse. Och för mig så var det skogen som gjorde att jag började säga vi, faktiskt. Jag kände igen någonting. Varsågod, vem vill börja? 2 veckors safari i Nordlandet. Jag vet inte om det skulle ta 2 veckor, men jag skulle nog visa den nya människan allemansrätten. Och förklara hur mycket man kan hämta i skogen. Det skulle inte alla uppskatta. Nej, men allemansrätten är ju skamligt underutnyttjad idag. Vad skulle de hämta, menar du? Ja, allt som går att äta, all frisk luft, allt som är skönt med skogen. Allt som vi skogsägare inte tänker på, för vi går med en surfplatta i handen och läser skogsbruksplanen och planerar nästa inventering och gallring. Så det är lite grann tillbaks till naturen, alltså utnyttja den visserligen inte allmänt tillgängliga, ja, men man, resursen. Jag tror att det är inte självklart för den som är ny här att förstå hur fri man är att röra sig och gå. Det finns en amerikansk författare, Richard Ford, som förklarade olika skillnader mellan USA och Kanada och länder som han har studerat flitigt. Så han berättade att om man som är fasanjägare och så går man hemifrån och går in på någon annans vilt främmande skog och så börjar man skjuta fasaner, så kanske bonden ser dig från huset där du går omkring i hans skog och skjuter fåglar och gör ingenting. Men ibland så kommer bonden ut och frågar, hej, går det bra? Blir det några fåglar? Och så säger han, föreställ dig att du gör samma sak på en egendom i USA, att du går in med ditt gevär och börjar skjuta vilt där. Så ja, och jag kunde räkna ut själv vad det bemötandet skulle bli då, att gå in på någon annans egendom så där. Men ja, du skulle inte visa några köpingar, inga museer. Jo, det kan man göra också. Ja, men vilka då? Ja. Köpingar och museer, jag vet inte. Jag tror frågan får gå vidare därifrån. Ja, du får tänka, du får betänka tid. Ja. Eva. Alltså jag har nästan, inte 2 veckor faktiskt, utan bara 2 dagar. Men lite grann nosade jag på den möjligheten att presentera landet för personer som inte alls kände till. Det var när Svenska institutet hade ett utbytesprojekt mellan svenska och indiska författare. Så att svenska författare åkte ner och bodde i Indien och sen så kom det indiska författare hit. Och så skulle den här författaren av
indiska författarna skulle få åka på en liten guidad tur. Och då var det Lars Andersson, som ju har rötter i Värmland, som hade lagt upp den där turen. Och då var det nästan bara, eller det var Mårbacka och Geijersgården och så. Och när jag då fick frågan så sa jag att ja, men det går ju inte att bara berätta om dem som liksom just tog resurserna. Man måste ju förklara varifrån den här rikedomen kom. Och så la jag upp en lite, så att jag skulle börja, tror jag faktiskt, i det här situationen. Skulle jag ändå nog börja upp på skogen. Och så skulle jag kanske göra lite motsvarande som vi gjorde då. För det här var i älgjaktstid, precis i början av älgjakten. Och vi hade övernattat strax norr om Torsby och åkt ut tidigt på morgon. Och ni som har varit i de trakterna då vet att då samlas jaktlagen i anslutning till vägen. Och så sitter de där runt en eld och så har de sina hundar med sig. Och så säger jag till de indiska besökarna då att aha, this is the local population gathering because of the yearly moose hunt. Och precis när jag sa det så insåg jag ju vad de bilder de fick i huvudet av lokalbefolkningen. Det var ju lite tribal över det hela. Det var starten, och sen så en del av dem var ju dessutom vegetarianer, så det var blev så där. Men sen så skulle vi ta oss till stället som heter Gammelvallen, som jag ju tror är en medeltida bosättning. Det tror inte kulturgeograferna, för de har inte hittat några kartor över det, för de tror att det bara var skogsfinskt. Men jag har grävt och plockat både förkål 14 och pollen. Så att jag tror att det är medeltida. Den ligger där det inte är slutavverkat. Det är faktiskt Stora Ensomark. Och det var därför vi kunde åka dit under älgjakten. För de hade liksom koll på vad jaktlagen var och så. Så det var tryggt för oss att gå dit. Det ligger lite ungefär 800 meter in i skogen. Jag brukar alltid gå lite fel när jag kommer dit. Och det gjorde jag då också. Det var en fantastisk morgon i tidig oktober. Solen gick upp. Det var första frosten här i norra Värmland. Frostnupna, lingon och så. Och så gick vi där. Och jag gick tillsammans med människor som aldrig hade varit i skogen. Många av dem kom ju från storstäder som New Delhi och Bangalore och så. Och i vart fall så hade de ingen relation till skogen. Och en av dem hade under hela sin tid i Sverige drabbats av kulturchock. Så han hade en tjock pälsmössa på sig hela tiden. Fram till den här promenaden, vi kommer ut på en liten myr. Då visste jag att det var liksom, okej, jag har gått fel igen. Och vi kom ut och det var så vackert. Och så plötsligt tog mannen från Bangalore ledningen och sa att ja, detta är nästan som i Karnataka. Och så tog han upp en pinne och så bara och liksom gick som en sån vandringsstav i täten. Och det blev liksom, hela stämningen blev annorlunda. Och så kom vi in på själva boplatsen då, där träden står på grund av en arvstvist. Så hade inte Stora Enso rakat förklarar ner det. Förklarar du arvstvisten? Jag vet inte hur det kom sig. De köpte mark där uppe. Och just det här hade ju varit en plats för en fäbod, en säter, under lång tid. Så att det hade hänt något där. Träden stod kvar. Mycket lite markvegetation. Man ser alla husgrunder och allting fantastiskt. Och så bär man tala om de här och den skogsfinska och tänk hur det var då på medeltiden och sådär. Och plötsligt så tar mannen med mössan av sig den och så tittar han upp. Det kändes verkligen som att man genom att vara lite entusiastisk och liksom verkligen bjuda in fick människor att känna sig bekväma. Det var förstod han någonting av Sverige på det sättet? Det vet jag inte. Det vet jag inte, men och det spelar väl inte så stor roll hur han kände, men vi fick ju kontakt i alla fall, och jag är ju från Sverige. Och han bär ju med sig sannolikt, hur mycket han minns det vet jag inte, men vart var då under den fortsatta resan i Sverige så bar de ju med sig den här bilden. Vi besökte också några vikingatider eller yngre järnålders produktionsplatser för järn till exempel. Och lite kolbottnar och sånt tog vi med oss på vägen. Så att de fick ju... Men min fråga, förlåt. Jag fortsätter från de här platserna. Så skulle jag kanske åka upp till det här Utmarksmuseet uppe i norra Klarälvdalen som verkligen kan presentera det här med jakt och fångst och fiske och så. Och sen några andra museer. Jag menar klart att de skulle... Varven i Göteborg, jag växte upp där. De finns ju inte kvar. Inte ens reparationsvarvet Götaverken. Det skulle de få se. För det skulle förklara den generation jag hör till. Hur vår barndom såg ut när vi växte upp i miljöer där alla arbetade på varvet. Andra ändan av stan i Göteborg så var det ju SKF och så. Något museum som skulle förtjäna ett besök? Något museum?
Ja, men varför inte något av de här världskulturmuseerna faktiskt? För att berätta om att Sverige hänger ihop med... Hade det varit idag så hade jag tagit ner dem till bergrummet där vi har en utställning om Sidenvägen. Och där vi faktiskt också fick möjlighet att ställa ut Historiska museets fantastiska tanktida sidenfragment. För då skulle jag berätta att den här delen av världen, trots att vi har organiserat våra myndigheter på så sätt att Statens museer för världskultur sysslar med allt utom Sverige, som på något sätt blir en liten ö och världen där utanför, och liksom visa på att Sverige, eller den här delen av världen, har alltid varit en del av resten. Den berättelsen har vi. Dit skulle jag ta dem också. De skulle få en väldigt mångfaldig bild av Sverige på det sättet. Jag ska replikera på det. Jag tar mig den rätten så småningom. Björn. Jag kanske skulle åka till O-ringen, den här 5 dagars orienteringstävlingen som är varje år. Det var min största skräck när jag var liten och mina föräldrar ville att jag skulle lära mig orientera. För min mamma berättade någon gång, jag vet inte om det är sant eller ens var sant då, men att de byggde utedass in till de här orienteringstävlingarna och att män och kvinnor satt mixat i de här. Och liksom, man kunde göra sina behov på ett helt naturligt sätt och prata med varandra över könsgränserna, åldersgränserna. Och jag tyckte det där var det absolut läskigaste med skogen. Men någonting som du skulle tvingas ner. Ja, mycket intressant. Och jag tänker att du närmar dig, tycker jag. Det visar någonting om hur vi gärna använder skogen, att vi får bli någonting annat där. Och man frostar lite i den primitiva sidan av människan. Så, jag tänker att man också skulle kunna få syn på idag vilka som kanske använder skogen. Att, jag har ingen socioekonomisk statistik över orienteringssläktet, men man kan ju läsa att det är fler tjänstemän bosatta i urbana områden som använder skogen som rekreation idag än vad det är människor som faktiskt bor intill skogen. Och möjligen kan man få syn, kan de nyanlända få syn på en växande klyfta mellan stad och land. Genom att besöka O-ringen kanske. Just det. Och de här besökarna från staden, de är i alla fall väl utrustade, för att Stockholm vimlar ju av jag måste vara den enda staden i världen som har så många sportbutiker i centrum. Allt är gjort för att klara sig i våtmark och bergsterräng. Mycket, mycket märkligt alltså. Men det är intressant vad det ni säger, alltså, det för att det verkar ju som om, jag har ju förstått att det finns en idé som jag tycker är lite problematisk, om att man bevarar någonting för att det är viktigt som ett minne för de människor som befinner sig där nu. Var det så du formulerade det? Alltså poängen med bevarandet, medan det som ni berättar här, jag skulle gjort en helt annan tur. Därför att det som för mig, ingenting var ju självklart för mig. Så det som jag ser med det exotiska med Sverige är helt andra saker. Och min tur med dessa personer från Palmyra, den skulle ju börja med att försöka dem att förstå att Sverige är framförallt ett maritimt land. Alltså man förstår ingenting av, eller det är väldigt svårt att översätta Thomas Tranströmers poesi till exempel polska, eftersom polska saknar lingvistisk tillgång till havet. Medan hos honom är det fullt med sjömetaforer. Pappan var för övrigt lots. Så. Jag skulle ta dem till brukssamhällena. De som, det vill säga till skogs, för att de är ju... Det som är runt omkring dem är i högsta grad övervuxet idag. Men de skulle få ramla ner i gruvhålen och så. Och jag skulle absolut, O-ringen tycker jag är toppen, jag skulle ta med dem till en båtuppdragning. Som visserligen inte är liksom en artefakt man kan peka på, men så nära man kan komma kondenserad svensk mentalitet. Det finns alltid någon som leder det här, det finns alltid någon som inte gör som de andra ska, eller en tvättstuga för den delen. Och, och till Östmark i norra Värmland, absolut till Porjus och kanske till och med till Kvikkjokk, där man tycker att det är så långt borta, men där finns det ju nästan bara skog idag. Men på den tiden det var en silvergruva så var det ett stort samhälle, ungefär som när väst, den amerikanska väst, erövrades.
Vi har 3 minuter kvar av tiden. Stämmer det? Finns det någon som leder det här? Ja, stämmer det? Ja. Så jag vet faktiskt inte hur vi ska avrunda det här. Är det någon som har en idé? Jag har väldigt svårt att säga att vi har kommit till någon slags slutsats om vad det här... Jo, en sista fråga. Jag är ju en sån här obotlig romantiker, så att när jag ser en levande organism som har funnits i 1000 år så blir jag väldigt tagen av det. Och härom året så såg jag på Kreta ett olivträd som hade en marmorkolonn i sina armar, så här stod det. Det som hände var att ungefär 500 år före Kristus så inträffade en jordbävning och staden, som jag tror var Chania, förstördes, och då hamnade den här kolonnen mellan grenarna på olivträdet som då var kanske 300 år gammalt. Och det står det fortfarande med den här kolonnen, och man kan äta oliver av det. Och jag blev ju sittande där och kom på att Brutus, som flydde då till Kreta, förmodligen har suttit under samma olivträd och funderat på om det var rätt eller fel att sticka kniven i Caesar. Och många andra, alltså det här med, uppfattar ni träden som vittnen? För de är faktiskt levande organismer som har stått där och i någon mening sett på saker och ting. Jag undrar om jag är unik också i det avseendet. Nej, men visst, om man av något skäl faktiskt stöter på ett riktigt gammalt träd, så jag minns när jag bodde uppe på skogen och vi trodde att vår ask som sannolikt var liksom, ja, planterad eller i alla fall omhändertagen i anslutning till den här boplatsen sedan väldigt lång tid tillbaka. Vi trodde att den höll på att ramla ner, för vissa grenar ramlade ner på bilarna som var parkerade nedanför. Så vi bestämde oss för att såga ner den. Det var inte alls en lätt känsla. Nej, men det är sant. Den var dessutom inte genomrutten. Det var jättedumt. Alltså när det var ett stort besvär. De fick ta det i omgångar och de hade hissa ner och så. Och det kändes inte. Nej, men det kändes inte bra förstås. Därför att det är ett levande, inte väsen, men ja, organism då. Som gammalt och inte vet jag vitt. Nej, men det... Det kan ju höra ihop med att man har berättelser om asken som en särskild trädet. Alltså som, ja, visst, man kan ha fått med sig någon sån berättelse. Det ligger säkert inte i generna. Massor med gamla träd bär ju spår av mänsklig verksamhet. Det är märken, det är... jag antar att du... Varsågod. Ja, jag har i min ägo bland annat en skördetröska som det har vuxit upp ett träd igenom. Så det är ju en slags vittneskonfrontation mellan träd och människa. Och träden kan liksom skicka hälsningar över väldigt lång tid. Du har ju ett väldigt långt exempel med Brutus där. Jag fällde nyligen en björk som jag tyckte mycket om, men som började bli en fara för omgivningen. Så jag fällde den och började kapa den, och plötsligt i detta gamla träd så kör jag sönder motorsågen fullständigt. För djupt inne i kärnan, alltså ungefär 80 år bort, så sitter det en fyrtumspik. Så någon antagligen, möjligen en förfader eller förmoder har slagit i den där spiken. När den där björken var en liten slana som man drog ett stängsel runt. Om det står en gran rakt igenom en PV i skogen. Vad säger avverkningsbestämmelsen om det? Du sa ju till mig att en fornlämning var något som var permanent övergivets och det taket har ramlat in. Ja, alltså när man fornminnesinventerade så kunde man på kartan markera hus som var ruiner. Och en ruin var, det ska ju vara permanent övergivet förstås, så det ska inte finnas något tak. Men PV:n, är det ändå en slags... Kan man bevisa att den är ju inte markfast. Den är inte markfast. Synd. Björn? Nej, men absolut vittnen. Min erfarenhet från att ha besökt godsen och inte minst de här alléerna som leder fram till husen var ju att de människor som bodde där och växte upp hela tiden kände och speglade sig i sina släktingar och anfäder. Och det gör man ju inte, i alla fall gör man inte det om man inte har någonting fysiskt. Du har en underbar replik
av en trädgårdsmästare som säger att han vill inte gå. Det är en sån här vacker allé som är 300 år gammal. Just det. Vad är det han säger? Han vill inte gå där Carl von Linné har nedskrivit. För att han vill inte göra slut på en 300-årig historia. Är det den tänker på? Ja, just det. Man vill ju inte gå till historien som den som har kvaddat. Ett bra sätt att avsluta det här. Träden ser er. Kom ihåg det. Tack så mycket. Stort tack hörni allihopa.